I höst är ju då en av de hetaste trenderna höga boots. Och antingen kan det gå till knät som mina gör eller ovanför knät. Vad bestämmer du eller hur bestämmer du? Och hur du ska matcha dem då är lite olika. Antingen kan du matcha dem som jag gör idag. Slappare trisha, ett par tajtare jeans och så en bomberjacka. Jag tycker det är ganska snyggt. Eller så kan du köra en lite vippigare kjol, en stickad tröja och så bootsen så att det blir ett snyggt glapp emellan. Och det som är så skönt är att kjolen kan vara ganska kort, men man känner inte liksom att det blir så här hooky style, vilket är nice. Sen så är det jävligt snyggt att ha ett par lite större skinnbrallor, à la Balmain. Och sen så bara matcha med en t-shirt och kanske en kavaj, så är du hemma. Och sen ett litet tips är att tänka på att köpa bootsen i riktigt skinn. För med plast och sånt så andas inte foten så himla bra, så att den andas mycket bättre med naturmaterial. Yes! Där har ni tipsen!